Hej och hallå och välkommen till skogen. Ja, men att ta reda på regnvattnet ifrån hustaket, det är någonting som jag funderar på att göra väldigt länge. Och det är utav två anledningar. Den ena är att vi har lite dåligt med dränering framför stugan, så på vår och höst när det regnar mycket så ligger vattnet kvar länge och så blir det blött och geggigt. Om man då kopplar ihop stuprören med ett avloppsrör och leder bort regnvattnet så att det inte hamnar framför stugan, så slipper vi det bekymret. Men normalt kanske man då leder bort regnvattnet från takavvattningen till en stenkista eller någon form av brunn. Men i vårat fall så vill jag kunna utnyttja det här vattnet på ett bra sätt. Och den andra anledningen till då att jag vill leda bort regnvattnet, det är att jag vill ta det till våran damm. Den här dammen har inget naturligt inlopp, utan allt vatten dammen får han ifrån smältvatten och regnvatten. Och på sommaren när det blir för varmt så torkar den ut. Så min tanke är att leda bort vattnet ifrån stuprören och sen ska det komma ut och fylla på dammen. Lite grovt kan man räkna 1 liter vatten per kvadratmeter tak och millimeter regn. Och om det då regnar, vi säger 500 millimeter på en säsong, då kommer den här dammen att fyllas på med 45 000 liter vatten. Nu har jag gjort den ena sidan. Jag har kopplat ihop det bakre stupröret med det främre stupröret. Sen så har jag dragit avloppsrör ända fram till dammen. Ungefär 14 meter långt blev det. Så nu ska jag köra igång med sidan 2. Det ska börja regna imorgon, så jag måste bli klar med det här idag, för annars så får vi en vallgrav. Så ni får hänga med och titta när jag håller på och kopplar ihop de här avloppsrören, så ska jag försöka beskriva lite hur jag tänker under resans gång. Så häng på! Så här har vi det bakre stupröret med stuprörsavslutet. Så den här ska jag ta bort nu. Och sen så har jag köpt en förminskning eller en förstoring beroende på hur man ser det. Men det går från 90 mm till 110 mm. Så den här kommer jag att börja med att sätta här istället för den här böjen. Sen drar jag ner avloppsrör här med några 45 böjar, och sen så ska det gå vidare och så ska vi gå bort dit och sen så ska vi koppla ihop då det främre stupröret med det här avloppsröret. Och här får jag nu anpassa djupet på den här grävningen utifrån en elkabel som ligger där borta. Men det kommer nog att funka. Det är cirka 40 cm djupt här framme, och sen så blir det längst bort vid dammen så blir det nästan 65-70 cm. Nu har jag grävt för hand först den här första delen, så att jag fick en bra linje att gå med. Därför handgrävde jag första biten, i alla fall här vid huset. Våran mark är väldigt lättgrävd. Det finns inte en enda sten i den här marken. Det är ett jordlager som kanske är 25-30 cm djupt. Sen blir det lite sand och sen så kommer det lera resten. Så väldigt lättgrävt. Och därför kanske det ser ut som jag har grävt med ett lasersvärd. För det blir väldigt rakt och fint. Så nu medan jag gör den här andra sidan med avloppsrören här, så får ni titta på hur det såg ut när jag gjorde det på första sidan. Jag har ingen laser eller något sånt att mäta med, och jag går lite på känslan när jag gräver. Jag vet ju i jordlagren var själva leran ligger. Den ligger på ungefär 50 cm djup. Sen för att få rätt lutning, ett bra lut ska ju vara ungefär 2 cm per meter.
Men istället för att hålla på och mäta, spänna upp en lina som är i våg och hålla på och mäta var man är någonstans, så utgår jag lite grann från ett wattpass. Och då kan jag ju då skrapa av nere i den här rännan så att jag hamnar på rätt våg, och sen kontrollmäter jag sen när röret ligger där. Och en bra riktlinje då när man mäter med wattpass, om man har ett sånt här 2 meters wattpass, så är det att man kollar var bubblans placering är någonstans. Så om bubblan är precis på det här bakre strecket, då vet man att man har ungefär 4 cm i framänden där. Och då har man 2 cm per meter i lutning. Så det är ett snabbt sätt att ta reda på att man är på rätt spår i alla fall.
Tycker du att den här filmen har varit intressant och lärorik så får du gärna ge en tumme upp. Och vill du följa vårt arbete här på Forsbäckspodden så får du gärna klicka på prenumerera-knappen eller subscribe-knappen. Jag skulle bli väldigt glad och tacksam om du ville göra det. Just nu så har vi en 27-28 plusgrader ute. Imorgon skulle det bli samma temperatur, men imorgon så kommer det mängder med regn. Så jag tänkte jag skulle hinna bli klar med det här innan regnet kommer, för annars så får vi en vallgrav här. Så då får vi verkligen se effekten av det här jobbet. Men nu fortsätter jag och gräver rakt emot dammen, lägger i resten av rörerna, fyller igen och sen så ska jag försöka göra ett litet fint vattenfallsavslut längst bort. En liten stund kvar på filmen, men tack för att du har tittat så här långt och på återseende. Tack och hej. Ja men just det, jag var ju tvungen att provvaska lite utav materialet jag grävde. Man vet ju aldrig. Den här sanden och leran har ju legat här orörd sedan istiden, så att möjligtvis kanske jag hittade lite mikroguld. Jag vet inte. Jag är helt novis på att vaska guld, men det kommer i alla fall sist i filmen. Så missa inte det. Tack och hej.